No se venga. Jag får lägga på en sekund på din tid. Jag har ingen klocka. Va? Jag har ingen klocka. Ingen klocka. Det kommer då. Jag vet inte, ingen aning. Det är inte mycket. 39.02 kanske. Ja, 39.0, 39.02, 39.04. Det är bra. Jag har ingen aning. Det var bra. Bra jobbat. Bra jobbat. Kul att se dig. Alltså, hade inte mycket kvar det. Nej, jag kan säga. Måste jag börja träna det. Det går inte. Ja, för fan. Det var kul, vi tog oss om. Det var bra klunga. Det var jätteroligt. Bra känner. Jag bidrog inte så mycket. Jag lät inte jag heller. Bara lite gentleman. Nej, jag hade svårt att hänga med på andra varv. Det börjar jag snacka. Jag ska skriva om starten här. Är du stark då? Ja, så ska vi gå och kämpa. Det är roligt, Helena. Att det går så bra. Ja, men det är det här som kommer på att man ska rygga. I rulle. Absolut. Ja, det är antingen jag liksom gått förbi och så har jag kroknat.